befinner oss på Östersjöns strand. Var exakt är inte så viktigt. Ayla är en seg kvinna. Titti sitter på änden av den smala sängen. Inom dörrfönstret, det gråa havet. I det ljusa stenhuset bor gamlingarna Hilka och Torbjörn. Sätter du lite rödfärg på guppens palett? Du håller på att bli gammal. Världen är vacker, men vi har valt en sällsynt ful plats i den. Kerttu gå hem nu. Ful, men praktisk. Mamma!